den skulle vara full och det var den inte riktigt. Ja, den hade fått upp det. Jag ville gå ut. Ja, men då måste vi... Rädda för prasslet. Jaha, vad ni sprider ut här på sopa sen. Nu kommer det. Varsågoda. Ja, det kommer. Oj, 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 oj. Är det Aslan som äter? Ja, det är typiskt. Ja, jag var rädd. Jag var rädd. Ja, men Aslan brukar alltid vara den som... Det jag har sett att det är han som får äta först och så får Gandalf äta Ja, sen. de åt samtidigt då, men Gandalf är rädd för något. Jag är rädd när jag prasslar. Kan ni tänka er, vi var ute. Hon var ute igår och så kom hon in en liten stund och då gick passa upp för hon skulle passa på att gå på sin låda. Vi häller på lite ny sand. Nu är det det sista ur den påsen. Jag kan inte filma. Kom då, Gandalf. Ja. Det är motljus. Går det bättre här? Mm. Men ni har inga fästingar så som vi har. Åh, vad du spinner. Det är fint. Du är fin bis. Du hårar lite, men inte så mycket. En stor fin katt. Det är så gott det. Aslan. Nu får jag klappa dig lite också. Det går inte, du har alltid så bråttom. Ja, se. Det kommer lite. Så, nu ska jag gå ut med påsen. Har ni fått mat? Är det inte för blött i gräset så får ni gå ut idag. Ja. Mm. Eller ska vi ta ut dem nu? Fast det är vått ute. Ja, vänta. Så.
Ja, vad gulligt. Nu får vi stänga det här.